Fin glidtackling där av Jägerbrink. Inspelet kommer, avslut! Räddas av målvakten Oliver Bergman. Pigg start där av hemmalaget som... Avslutet kommer! Räddning! Returen går i mål! Inspelet kommer! Måns skjuter! Räddbryt Stocki. Avslutet kommer! Räddning! Savo, avslut! På ytor då för Martinsson som kan komma till ett inlägg. Eller ett avslut som bollen slås in. Nickas ner! Räck! Kile. Andra halvlek börjar med ett läge för Ingham! Och Henriksson kommer ett avslut. Och nu finns det lite mer ytor. Gå på avslut! Avslut! Martinsson, avslut! Och här kommer...